Att intubera misstänkt infekterade patienter är inget nytt. Men med covid-19-pandemin kommer fler att behöva göra det oftare. Vi kommer nu att visa ett sätt som man kan använda för att minska risken för att sprida smitta vidare från patienten. Vi ska ha skyddskläder på oss enligt lokala riktlinjer. Ta på dem tillsammans med en kollega för att säkerställa att de sitter ordentligt. I den här filmen kommer vi använda en aning okonventionell skyddsutrustning för att spara på den material vi har till patienterna. En intubatör bör ha dubbla handskar. Minst 4 personer deltar i intubationen. En person som intuberar, en som ger läkemedel, en som assisterar inne på salen och en som assisterar utanför salen. Salen delas in i 2 stycken halvor med patientens säng i mitten. Ena halvan hålls renare och där står assistenterna och respirator med aktiv befuktning kopplad. Vi ska också ha ett videolaryngoskop, en tub i lämplig storlek försedd med lämplig ledare för det videolaryngoskop ni har, Rubensblåsa försedd med virusfilter som backup, mask i lämplig storlek, slutet sugsystem och V-sond med påse. På den smutsiga halvan ska det finnas ett avlastningsbord för smutsig utrustning och en papperskorg. Genom att arbeta från ren till kontaminerad sida minskar vi risken för att sprida smitta från patienten. Den som intuberar kommer naturligtvis få en hel del smitta på händerna och det är därför viktigt att den personen inte rör vid respiratorn, övervakningsutrustningen eller liknande. Akutvagnen får stå utanför, tillgänglig för assistent nummer 2, så att det snabbt går att få in ytterligare utrustning om det skulle behövas. Använd de läkemedel som du är bekväm med och kan. Men vi rekommenderar Ketanest som induktionsmedel. Förutom att ge kardiovaskulär stabilitet kan det också med fördel användas för att lugna en patient under preoxygeneringen utan att påverka andningen. Dra upp 100 mg i en 20 ml spruta som standard. Rocuronium är det bästa alternativet som relaxantia. Effekten går inte ur om intubationen drar ut på tiden, vilket minskar risken för att patienten börjar hosta. Välj 100 mg som standard eller 150 mg om de är överviktiga. Säkra en bra infart. Koppla ringeracetat i en trevägskran för att effektivt kunna spola in läkemedelsbolusar. Intubationen är en högriskprocedur. Indikationen är hypoxi, så var beredd på att patienten desatureras snabbt. Inled intubation med checklista, precis som vanligt. Gå igenom backupplaner, inklusive vilken laryngsmask som är rescue, och markera gärna på patienten var en kirurgisk luftväg ska genomföras. Ta bort sänggaveln och optimera patientsläget. Dra upp mot intubatören, lätt höjd huvudända, justera kudden för att uppnå sniffing position. Ett bra intubationsläge har aldrig varit viktigare. Preoxygenera med hjälp av respiratorn. Håll masken med ett V-grepp, alltså tummarna längs med masken och fingrarna bakom käken. Detta gör att masken sluter tätt och utandningsluften går ut genom det virustäta filtret. Sätt respiratorn i invasivt läge på TUC-papp med lämpligt pip och utan tryckunderstöd. Ställ också ner backup-ventilationen till ett minimum. När patienten preoxygeneras tillräckligt söver ni patienten. Ge också en på förhand bestämd induktionsdos och rocuronium direkt efter. Ha gärna noradrenalin gåendes i låg dos, redo att ge en bolus vid behov. Maskventilera inte patienten om det inte är absolut nödvändigt. Det här anses vara en aerosolgenererande aktivitet och ökar risken för spridning. Överväg laryngsmask om du måste ventilera patienten. Innan masken tas av från patientens ansikte ska assistenten stänga av respiratorn. Masken lossas sedan från slangen och läggs på bordet vid sidan av patienten. Intubera patienten som vanligt och tänk på att intubatören informerar teamet hela tiden hur det går. Var noggrann med att lägga tuben på rätt djup. Auskultation är inte möjlig med skyddsutrustning på. Ledaren dras av en assistent och kastas direkt ner i papperskorgen. Laryngoskopet läggs på avlastningsbordet på den smutsiga sidan och tuben kuffas som vanligt. Först när tuben är kuffad kopplas respiratorn på och assistenten ställer in tryckkontroll med lämpliga inställningar.
Kvittot att tuben har hamnat rätt är som vanligt upprepade koldioxidutslag på kampografen. Får du inget koldioxid, gör om intubationen. När ni har bekräftat att tuben är i korrekt läge, startar assistenten sederingen och bekräftar att respinställningarna fungerar. Se till att aktiv befuktning är igång. Intubatören lägger V-sond med hjälp av videolaryngoskopet och tar sedan av sina ytterhandskar. Att ta av skyddskläderna är ett högriskmoment. Och det är viktigt att göra det i rätt ordning. Det görs bäst under observation av en kollega. Det här är vårt förslag på protokoll för intubation av covid-19. Det är möjligt att det kan komma att ändras under resans gång, allt eftersom vi lär oss mer. Lycka till!